Hallå alla fina och välkomna till Kompaniet som idag tar sig an det här. Ja just det, det ska handla om spel såklart och närmare bestämt om spel som man har med sig på fickan och kan spela on the road så att säga. Med oss för att göra det har vi våra experter i panelen här. Viktor Leijonhufvud som är spelkritiker. Stämmer. Välkommen. Tack. Ina Bäckström som är väldigt spelkunnig också och programledare i ämnet får man säga. Välkommen tillbaka till Kompaniet. Och Martin Svensson som är Comhems stora spelfantast. Får jag väl säga. Hörrni, hur lättar ni på speltrycket när ni är ute och far och sådär? Vad spelar ni för någonting? Mobilspel. Ja, det blir väl efter det. Jag har inte med mig konsolspel på det sättet längre som man kanske hade förr. Utan oftast är det mobiltelefonen eller kanske en padda. Som... Men har ni ju spelen mer mycket liksom när ni är? För jag har alltid tänkt så här, man kan kombinera två bra saker. En lång 14 timmars flygresa som man hatar. Och att man aldrig får spela så mycket som man vill, för någon kommer in och säger du kan inte bara sitta och spela. Man bara, spela, spela då. Men säger du åt att du inte får spela? Ja, det är inte mamma som... nu mer är det min fru, men det ska vi inte prata om. Det är just den här grejen, spelar man medan man pendlar den där långa timmen till jobbet, eller när spelar ni? Ja, det är rätt mycket. Jag pluggar ju speldesign, så jag uppmuntras ju att spela hela tiden. Då sitter man vid PC:n och sen så har jag nästan allt. Ja, man har ju alltid telefonen med sig, så då har du alltid ganska 20-tal spel där som du kan välja att vraka mellan. Så att, mycket spel i mitt liv. Det beror lite på vad man spelar för någonting. På typ flygresor och resor och sånt så plockar man kanske fram lite längre spel. Och då kan jag störa mig verkligen på när man har den här säkerhetskontrollen och ska starta. Mm. Och så får man inte ha sina grejer på, så sitter man liksom med... Så håller på att slå world record. Nu får vi ta upp den igen och får man fortsätta spela. Men det är ju lite så här, det är lite skadligt beteende att vara så beroende nästan, är det inte så? Nej. Det är olika spel. Inte tycker jag. Tvärtom så är det väl, det är numera nästan bevisat att det är viktigt att spela. Jaså? Ja, faktiskt. Det har gjort undersökning att när man bland annat hon Jane McGonagall som är en superball speldesigner och forskat i det här och att när man spelar så blir man bland annat sitt mest idealiska jag och kan man ta med det ut i livet. Alltså man mår bättre av att spela för att man blir mer positiv, mer produktiv, man tror att man kan komma hinder och man blir liksom... hjälten i verkligheten också. Ja, man får en liten boost på det sättet. Då kommer vi se Martin i såna här rörmokarbyxor och springa runt. Det här argumentet ska jag använda många gånger. Vi ska botanisera lite grann i det som finns sortimentmässigt nu. Viktor, du har kollat på några av de här. Ja, jag har ju följt dem sedan starten och innan dess till och med. Jag tycker det är intressant att du lyfter i inledningen här argumentet att det skulle vara fickspel. För ja. Det är det ju egentligen inte. Alltså, titta på den här Excel-modellen som man nyligen har släppt. Den går inte ens ner. Ja. Kanske, möjligen går ner i fickan, men det är ju tveksamt. Nej, men alltså, man måste ju verkligen ha en combatjacka eller någonting om man ska köra den här. Det är inte den slicka. Du skulle inte få in i kostym. Nej, precis. Eller jag kanske. Vi kan prova. Ja. Hur som helst, men det är ju intressant till att börja med att liksom, utvecklingen för Sony och Nintendo i alla fall börjar gå åt det hållet. Att vara mindre portabla, medan telefonerna som vi alltid har med oss tar allt större plats. Mm. Mm. Men om vi börjar med till exempel Nintendos version här, vad kan du säga om den? 3DS:en? Ja, alltså den har ju sin 3D-funktion framförallt på den övre skärmen. Hur som bra är det? Jag menar, 3D på en sån där liten skala, blir det verkligen... Ja, har du inte testat den? Jo, men är det verkligen något som folk gillar? Jag tycker inte riktigt den här 3D... Man tänker sig att det ska verkligen hoppa upp i skärmen, men det... Ja. Jag måste säga att jag har inte köpt en 3D, så jag har två stycken. Jag har en XL, stora varianten, och har en äldsta varianten. Och 3D för mig var inte all that. Alltså jag känner att jag har två konsoler nu, jag behöver inte 3D-varianten. Det är inte därför jag spelar bara konsoler. Mm. Liksom. Nej, precis. Det är inte livsnödvändigt för 3DS:en heller. Den har ju Nintendos bibliotek av spel som... omfamnar alla kan man fast säga. Det där, jag har ju min brorson till exempel, han är ju extremt förtjust i sin 3D. Och han kommer hela tiden och liksom visar hur coolt det är att röra sig i 3D och hur det verkligen, för honom verkar det spela roll. Så det är ju indragande, på ett sätt. Man kommer ju in i spelmiljön på ett annat sätt. Men det som är häftigt är att man behöver inga 3D-glasögon. Den är ju nästan unik på det sättet just nu. Men om vi byter ner, vad är det bra för- och nackdelarna med den här, helt kort? Alltså Excel-modellen just, den har ju givetvis större skärmar, betydligt större till och med. Och det innebär ju också att pixlarna får ta större utrymme, alltså de är större. Så att grafiken ser ju lite mer grovhuggen ut än man gjorde på ordinarie 3DS. Mm. Men sen är det en bättre konstruktion. Däremot så stör jag mig på att det inte finns en andra analog spak. Ja, okay. Man har ju bara en på vänstersidan här, vilket betyder att många spel, till exempel Kid Icarus som man släppte tidigare i år, får ha en så här tillsats. Mm. Det finns ett Resident Evil också där man alltså monterar på en tillsats med en extra spak. Och den tillsatsen kräver batterier i sin tur.
Då har man missat någonting, kan man säga. Ja, och så när de nu släpper den här Excel-modellen så släpper de den utan en andra språk. Och så gör de om samma misstag. Så nu måste man köpa ytterligare en sån här tillsats. Ah, full once. Full. Men vilka är de bra spelen till, de här, till den här konsolen? Ja, alltså det talas mycket om det här New Super Mario Bros. 2 just nu. Mm. För det är det senaste in med Mario. Sidleds, springande, klassiskt. Men jag måste säga att jag tycker att det var ganska oinspirerat och tråkigt. Så jag skulle snarare rekommendera Super Mario 3D Land som släpptes i julas för, va? Mm. Fantastiskt är det. Där verkligen omfamnar man hela den här 3D-effekten till fullo. Ja, du ser det här på bilden också. Men tröttnar man aldrig på Mario då? Nej, inte så länge han förnyar sig som han har gjort så fint. Och även i det här faktiskt. Det känns som att det är otroligt lekfullt. Men är inte Mario bättre som just sidospringad? För jag kommer ihåg när de första de här kom som var med 3D-snurr och sådär. Att man sa, jag tycker det tappade lite grann. Är inte Super Mario, ja, ska inte det vara från sidan? Det är mycket mer lättspelat och lättbegripligt. Man kommer in i det snabbare. Det håller jag helt med om. Men det här är ju ändå, det har en extra dimension. Ja, men jag tänker det finns så många sätt. Andra spel som är just så här springa runt i 3D. Liksom. Ja. Fast Nintendo gör ju det helt, på helt egen liga, kan man säga. Ja, spännande. PS Vitan då, har du kikat på också lite grann? Ja, och det här är en intressant och väldigt välgjord konstruktion. Mm. Sony har ju verkligen tänkt på allt förutom då just kanske 3D-effekten som Nintendo fortfarande har för sig själva. Det är ju pekskärm, både på fronten och på baksidan faktiskt. Jaha, som man hur går det till? Nej, men det finns spel till exempel där du ska trycka upp marken underifrån. Och så ser du det alltså på skärmen när du Du törs fingrar. Man inte riktigt hålla i alla delar för då kan man komma åt fel grej. Så hoppar man ner för sup och dör. Då får man vara lite försiktig med hur man håller. Pinsett grepp. Ja, ja, lite så. Och sen har du ju två analogspakar. Ja. Stort plus tycker jag. Jättebra skärm. Nästan retina-nivå på det. Det vill säga alltså det här supersmå pixel. Det är ju bättre skärpa. Högupplöst. Men frågan är ju förstås hur bra spelutbudet är, för det är ju det som avgör. Och nej, där... det har inte sålt så himla bra, vad jag förstår. Eller? Nej, det har den inte heller. Nej. Precis. Det sårar mig lite grann som ändå som ett PlayStation-fan. Det stör mig lite grann. Å andra sidan har jag inte köpt den själv heller. Så att jag... Nej, men jag tror alla frågar sig varför de ska ha en. Mm. För alltså, jag menar, vill man spela PlayStation, då gör man ju det hemma i soffan framför PS3-en. Den här känns ju som en kompromiss som knappt är bärbar. Nej. Och egentligen bara lite sämre än en PS3. Men vilka är de bra spelen till den här då? Finns det några bra spel? Ja, det finns några bra unika. Gravity Rush skulle jag vilja lyfta fram först och främst. Så det är ett väldigt speciellt äventyrsspel, japanskt utvecklat. Där man rör sig fritt i förhållande... Man kan alltså frigöra sig från gravitationen, kan man säga. Mm. Och skjuta runt sig på olika ytor. Väldigt spännande upplägg faktiskt. Känner du att det får liksom, den effekten förtjänar på den här lilla skärmen jämfört med att spela på? Det tycker på... jag verkligen. Den känns ju inte alls liten när man sitter. Du kan ju själv bestämma hur stor den ska vara. Ja. Du bara håller den närmare. Men sen så tycker jag att Little Big Planet som nyligen kom nu också för Vitan är väldigt bra. Är det faktiskt lika bra som på TV? Ja. Det tycker jag, de kommer väldigt nära där faktiskt. Ja, berätta lite om det här spelet. Vi ser det här. Precis, här ser vi ju Little Big Planet med Sackboy. För de som inte har spelat det här, vad går det här ut på? Nej, det är ju som man ser klassiskt plattformar där också, men väldigt lekfullt, uppfinningsrikt. Man kan bygga egna banor. Man behöver inte ens hålla sig inom ramarna för vad som är ett plattformsspel, utan man kan skapa andra spelgenrer faktiskt. Sen kan man ju vara flera stycken samtidigt också. Precis som man kunde fantastiskt roligt att spela ihop. Ja. Mm. Men det här är ju lite roligt just för att jag tänker att om man jämför Nintendo och liksom PC, eller så förr i tiden har varit Nintendo versus Xbox till exempel och så vidare. Det är ju fortfarande stationärt. Visst? Ja, precis. Ja. Men, och då tänker man så här, Nintendo har varit den här lite gulliga japanska spel, blinkande pepparkornsögon och så här. Och så här har varit med lite freestyle, tuffa, hårda spel och så där. Hur skulle ni säga, det här spelet till exempel med Sackboy här, känns inte det som det är lite Nintendo-gulligt också? Eller är det... Är det mörkare, liksom? Jag tror i och för sig att Little Big Planet gjorde att Nintendo inspirerades att ta fram New Super Mario Bros. Där man är fyra stycken samtidigt på Wii. Så att jag tror att man inspireras lite av varandra. Men jag menar, visst, Vitan har ju fortfarande de här PlayStation-typiska spelen som Wipeout till exempel. Mm. Med futuristiska svävarfordon och så vidare. Mm. Vilka föredrar ni? Nintendo eller de andra? Det är svårt att säga. Jag är också så gammal PlayStation-spelare. Ja. Så jag gillar verkligen Sony. Men jag tror att jag har använt min DS mer. Mm. Faktiskt. Mm. Jag har faktiskt ingen av de två. Faktiskt. Jag tror det handlar om spelutbudet, precis som vi pratade om tidigare. Man vet inte riktigt vilka spel det kommer till Vitan än. Liksom. Är det värt att spendera så mycket pengar på det? Du har ju fått kolla in lite grann andra typer av spel. Mm. Berätta om det. Ja, alltså jag spelar väldigt mycket på min iPhone, därför att det är så himla praktiskt och det är så lätt. Och det är verkligen bärbara spel. Du bara stoppar ner den i fickan och tar med. Mm. Och sen så blir det också en annan typ av spel som funkar spelmekaniskt sett. Alltså du har inte så himla mycket att röra dig med, så du måste verkligen jobba med grymma core mechanics och du har jättefå
liksom möjligheter, för du kan inte göra superavancerade. Det blir väldigt minimalistiskt på något sätt. Precis, och då du märker alla spakar och sådana saker. Nej, och då märker man att det är ett bra spel liksom. Mycket bra level design. Och jag har kollat lite extra på Rayman Jungle Run som kom ut ganska nyligen. Rayman är ett klassiskt spel. Precis. Och jag tycker faktiskt att det är helt lysande. Jag tyckte det var jättebra och jag blev så glad att se att de faktiskt har lyckats överföra Rayman-känslan så enkelt in i telefonen. Och det är ett... Ja, men är inte det ganska tacksam? Vi ser lite av det här. Det handlar väl väldigt mycket på, när man spelar den här typen av spel, att kunna manövrera det lätt, som du säger. Kan man styra det här med en knapp eller styr man det med pekskärm? Eller hur? Du sitter så här som du sitter med en vanlig konsol. Sen så är det en instans som man springer hela tiden. Så det måste man hålla koll på. Sen så... Rayman springer automatiskt? Ja, Rayman springer automatiskt. Så det du kan göra är, i början kan du bara hoppa. Och det här är också en briljant grej. Det är så himla bra inlärningskurva. Mm. I början kan du bara hoppa. Sen kommer du kunna sväva lite. Sen kan du klättra längs väggar. Och till slut kan du slåss lite grann. Och i och med det också så förändras ju levelserna för att anpassa sig till det här. Så det blir liksom, först är det väldigt enkelt och gulligt, sen blir det lite svårare i miljöerna och sådär. Och sen så, det är ganska, i början ganska enkelt att klara, men det tar lite mer kanske att bemästra och få alla de här poängerna. Så man vill spela om det. Alltså det är så få bra mekanismer som gör att det är bara hög replayability, det är roligt, det är snygg grafik och det känns men det är också anpassa kanske för den här när man står och håller sig i busstolpen och spelar med en hand lite grann. Man kan köra... lättare så. Men vad kostar den här typen av spel jämfört med andra spel? De kostar inte så mycket. Alltså det är som är så fina. Det blir ju lite kortare. Jag tror att det är runt 20 banor här för mig. Det måste vara lite fler. 40 banor kanske. Mm. Men så kostar den kanske 20 spänn, tror jag. Och det blir att jämföra så... med såna här konsolspel. Ja, de är fortfarande svindyra alltså på 3DS. Och vad pratar vi om då? 500-600? Ja, 400-500 spänn. Ja. Mm. Så det blir en helt annan grej. Det är så himla mycket mer tillgängligt. Och det förklarar ju varför telefonerna... är otroligt konkurrenskraftiga vad gäller spel, eller bärbara spel. Jag tycker det är jättebra. Ja, det, också de här vi spelar ju nästan överallt nu. Ja. Det är till man sitter på toaletten och spelar spelen. Berätta inte för mycket nu, Martin. Ja. På tal om det, du har ju tittat på den lite större pekskärman också. Ja, jag är ju lite gammal gamer, så att det som har, när det gäller mobilspel så har jag återvänt mycket av de riktigt gamla spelen som jag hade förr i tiden. Och här har jag till exempel då Monkey Island, som jag faktiskt klassiskt gammalt LucasArts-spel på vägen hit, som de då har gjort i en ny version som går att jämföra med den gamla. Man kan till och med spela i båda varianterna samtidigt. Hur håller det? Knivskarp grafik och uppdaterad musik och allt möjligt. Ja, precis. Väldigt fint faktiskt. Ja, det är samma koncept, det är Guybrush Threepwood som är på det är samma spel, det är exakt samma spel. Det är bara det att det är med ljud och ny musik och ny grafik. Det är till och med samma spel som de klassiska, spel, ja. Så att det inte har inte gjort något så nytt. Sen har de ju, de kom ju med röster i trean och framåt. Och då har de tagit samma skådespelare, så man är till och med van vid rösten till karaktärerna. Ja, de har redan verkligen värnat om arvet. Ja, verkligen. Det är roligt med, de har gett ut bra spel till iPhone också, typ Another World och Broken Sword. Hur skulle ni säga att online-funktionerna är på de här respektive? Ja. Alltså, det är individuellt för olika spel förstås också. Ja, det är väl lite så. Jag tror många av iPhone och iPad-spelen kopplar ju upp sig mot sitt Game Center, där man till exempel kan lagra sina poäng och spela ganska lätt med sina kompisar. Word Feud är ju sånt exempel som många spelar nu. Mm. Där du ganska snabbt bara kan koppla upp och säga det vill jag spela med en polare, så får man en liten invite. Ja. Och det är väl så långt online-funktionerna sträcker sig just nu. Ja, det har de ju skött smidigt på Vitan också. Om man har en PlayStation 3 till exempel ett konto för PlayStation Network redan, så kan man ju bara överföra det rakt över till en bärbara. Ja, det är väldigt däremot Nintendo är jättedåliga på det, å sin sida. Ja. Där finns det ju inget sånt liksom, övergripande gränssnitt. Och i den här e-butiken när man köper spel är väldigt skralt faktiskt utbud. Mm. Ja, mycket att välja på i alla fall, och tiden går fort när vi har kul. Vi har valt vi hem för den här gången, men vi ses snart igen med fler speltips. Har det gått så länge? Hej. Men hörni, den här, om man ska röra den här på undersidan, om man sitter och spelar...